ser du den här stora byggnaden med de två flyglarna som sticker fram på varsin sida. Och ända sedan 1750-talet har här varit den officiella residensen för konungen, även om slottet inte var färdigbyggt förrän på 1770-talet. Och med över 600 olika rum, den är en av de allra största kungliga palatsen i hela världen. Men så, trots att det är den officiella residensen, så bor faktiskt inte vår kung och drottning här på Stockholms slott längre, då de har flyttat ut till drottningholm. Så slottet är idag enligt på kungens kontor i Vintergårdsgatan. And on our left hand side here we can sort of see Stockholm Castle. ሰላም የዩቲዩብ ተከታታዮች እንዴት ናችሁ? ዛሬ በአይነቱ ልዩ የሆነ ቪዲዮ ይዤላችሁ መጥቻለሁ። እሱም ከጀርባዬ በምታዩት መርከብ በስቶክሆልም ውስጥ የሚገኙ የተለያዩ አይላንዶችን ወይ ደሴቶችን እየተዘዋወርኩ አሳያችኋለሁ። ለዩቲዩብ አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ሰብስክራይብ፣ ላይክ እና ሼር በማድረግ ቤተሰብ ይሁኑ። መልካም ጊዜ። ቴንክ ዩ። Hello and welcome everyone to this little archipelago tour here on MS Angantyr. My name is Eric and I will be your guide today as we make our way to Stockholm Castle, the official residency of the king, before then continuing on into Stockholm's lovely archipelago. And the guiding will be in Swedish and in English. You can find our cafe as well as the toilets here on the main deck. So if you're sitting on the upper deck, it's down the stairs, and on your left hand side for the cafe, followed then by the toilet. And if you're sitting here on the main deck in the back of the boat, then it's out here on your right hand side. If you're in the front of the boat, you just come in where you came out. And I want to make a quick reminder that smoking is not allowed while here on board. Och kollar man ut här på vår högra sida nu så har vi då ön Skeppsholmen här. Och den här ön fick sitt namn för att den kungliga flottan hade sitt högkvarter här förut. Men så 1960-talet en civil ö istället som man fyller flera museer som Moderna museet, arkitektur- och designmuseet samt leksaksmuseum. And over on our right hand side here we have Skeppsholmen or the Ship Island. Och vi befinner oss ju då just nu i Stockholm här, Sveriges huvudstad. Och Stockholm består av 14 olika öar som de kopplas ihop av 56 olika broar. Det ger Stockholms smeknamnet Nordens Venedig. Och Kastell och Skeppsholmen är då 2 av de här 14 öarna. Men när vi svänger in här nu då på vänstra sidan vi kan se Södermalm, den allra största av de här 14. Och då på Södermalm, toppen av klipporna här kan man då se många otroligt vackra gamla byggnader. So right now we are then inside of Stockholm, the capital here of Sweden. And Stockholm is a city made up out of 14 different islands, are being connected by 56 different bridges, giving Stockholm the nickname the Venice of the North. And the fortress is Ship Island, then being 2 of the 14. Well, as we're turning in here, on our left-hand side will be the island of Södermalm, the very largest of all of these 14 islands. And on top of the cliffs here on Södermalm, you will be able to see many beautiful old houses there on top of the rocks. In the water level in the Baltic Sea and in the Lake Mälaren. So Slussen here is working like an elevator, taking the boats up and down is over a half difference.
efter Slussens Gyllnebro kommer vi då till Gamla stan här. Och som namnet antyder är det här den allra äldsta delen av Stockholms stad. Stockholm då som dateras tillbaka till 1252 när staden nämns för första gången i ett brev från den tidigare svenska kungen Jarl. And after the golden bridge of Slussen, we then have Stockholm Old Town. And as the name suggests, this is the oldest part of the city of Stockholm, dating back all the way to 1252, when the city here is first mentioned in a letter from the previous king, Jarl. Då över här på vänstra sida kan vi då också börja se Stockholms slott här med flygarna över på vår högra sida. And as the boat is now turned around, Stockholm Castle, this large building with the wings poking out in front of it here, is now over on our right hand side. Och då har vi då också Gamla stan nu på vår högra sida, Stockholm Old Town here on our right hand side. Och vad var det då som fick Stockholm att växa till den här enorma staden idag? Jo, under vikingatiden så fanns faktiskt inte den här höjdskillnaden mellan Östersjön och Mälaren. Så vikingarna kunde väldigt lätt åka hela vägen upp till Sigtuna på Mälarsidan. Men tack vare landhöjningen här så har skillnaden i vattennivåerna blivit högre och högre. Och till sist, under omkring 1200-talet, blev de för höga för att båtar skulle säkert kunna ta sig upp och ner här utan att vara tvungna att flytta om sin last. Och den perfekta platsen att flytta om lastet på var då här där Gamla stan ligger idag. Och handeln och arbetsmöjligheterna som skapades runt det här arbetet fick då staden att växa sig större och större. På ungefär 1400-talet blir den absolut viktigaste staden här i Sverige, men det tar ända till 1600-talet innan det blir huvudstaden. Och idag då är ju Stockholm en modern storstad här, där Stockholmsområdet har ungefär in 2 miljoner invånare. So what made Stockholm grow into the large capital that it is today? Well, during the Viking Age, there actually wasn't this height difference between the Baltic Sea and the Lake Mälaren. So the Viking boats could easily make their way up to Sigtuna, the old capital of Sweden, then laying on the Lake Mälaren. However, due to the fact that the land here is actually rising, the water levels became high. The difference in the water levels became higher and higher. In about the 13th century, it was so high that boats could not safely make it up and down the height difference, meaning that you had to stop your boat here to move around your cargo to be able to make your way between the sea and the lake. And here where Old Town is today in Slussen, this was the perfect place to do that. And so the trade and working opportunities created around the cargo here made it 6 million people. Och då nu här till höger har vi då ön Södermalm här. Den är allra största då av Stockholms 14 öar. Och man utställningar runt om här på stan. Eller på ön. Och en stor representation på det är den här tegelbyggnaden närmare vattnet här. Som då är fotografiska. Ett museum då som oftast gör utställningar. Ibland kan vara lite avantgarde liksom. Med fotografi. And Södermalm today is sort of an island where a lot of people in creative works have settled down. You find various artists living here on the island, meaning that there's a rich cultural life here, with a lot of art exhibitions and writers' retreats and things like that. And this Greek building here closer to water is a great example.
This is the old toll house, but today it's Fotografiska, a museum here after doing sort of out there, almost avant-garde exhibitions, which are focused then on photography. So Södermalm today, a place for some of the more creative people here in Sweden. Och ut här till vänster kan man då börja se mer av ön Djurgården här. Den tredje största av Stockholms 14 öar. Och det är så att historiskt sett så har stora delar av Djurgården tidigare varit kungens privata jaktmark. Så är det till vänster en plats där svenska kungar kunde gå och njuta. Eller gå och jaga vilda djur. Men under kung Gustav III på 1700-talet så blev det mer ett rekreationsområde för att njuta av naturen. Och sen 1810 så beslutade då kung Karl den 14 Johan istället sig för att öppna upp ön till allmänheten. Så ända sedan dess har det varit en kunglig stadspark och en väldigt kär plats för stockholmare. Och när vi reser här längs med Djurgården och då kollar ut till vänster kommer man ha chansen att se många otroligt vackra byggnader och väldigt fin natur här längs med ön. So on our left-hand side here, we have the island of Djurgården, the third largest of Stockholm's 14 islands. And historically, this island has been the private hunting ground for the royal kings. So a place here where the previous Swedish kings could walk around to hunt wild animals. However, in the 18th century, under Gustav III, the Swedish culture king, it more becomes a place of recreation and to enjoy the nature. And then finally, in the 1810s, Sweden och det är så att den övre delen av båten nu har lämnat Stockholms stad. Så vi då har Nacka kommun och området Nacka strand här. Nacka strand är ett historiskt industriområde. Man kunde förut finna en mängd olika företag här längs med vattnet. Men som med många andra platser runt om i världen har industrin idag lämnat. Och det här omvandlas nu till ett bostadsområde med en mängd lägenheter här längs med Nacka. Håll också utkik från två stycken. So here we set at Nacka municipality and the area Nacka beach here. A historic industrial area used to find many different companies here along the water. But like many other places around the world today, the industry has now left and this old industrial area is now being turned residential. So you can see many new apartment buildings here along Nacka beach. And also keep your eyes open for the two statues inspired by the statues that you find on the Easter Island. They are part of an art exhibit which has been going on here in Nacka since 2019. Och lite längre fram då, en fontän som det sprutar vatten ur här. Och det är då Gud fader på himmelsbågen. Designad 1946. Tanken med den var att den skulle stå utanför FN-byggnaden i New York. Och statyn där på toppen ska vara Gud då som slänger ut stjärnorna som ska representera alla de olika länderna här i världen. Men det sägs att det var just det där kristna budskapet som fick FN att rata fontänen. Som därför inte byggs förrän 1995, då inte i New York utan här i Nacka.
And on our right hand side here, this fountain called God the Father on Heaven's Bow, or even God the Father on the Rainbow. Well, it was designed in 1946, and the idea for the fountain was it was supposed to be outside of the UN building in New York. And the statue there on the top is then God putting up stars in the night sky, representing all of the different countries here in the world. However, it is said that it was that Christian message that did not really work with UN, as was supposed to be a place for all the world's religions. So the fountain gets rejected, and they don't build it until 1995, then not in New York, but here in Nacka instead for us to enjoy right now. So the fountain called God the Father on Heaven's Bow there on our right hand side. På 1680 kvadratkilometer är skärgården då så stor att man brukar dela in den i den inre, mellersta och yttre skärgården. Vår tur idag tar oss längs med början av den inre skärgården som karaktäriseras av några av de allra största öarna. Väldigt vacker natur, men mest av allt de här klassiska skärgårdssommarhusen här. Så under resten av vår tid här i skärgården, om man då kollar ut på antingen den vänstra eller den högra sidan, så kommer man då ha chansen att se många väldigt vackra skärgårdssommarhus här. So now we are officially inside of Stockholm Archipelago, a truly world unique location. And the archipelago here is made up out of 30,000 different islands, and are therefore a large part of why Sweden is the country in the world with the very most islands. And taken up an area of 1,680 square kilometers, the archipelago here is so large that you divide it into the inner, middle and outer archipelago. Our tour today takes us along the inner archipelago, the very beginning of it, which is characterized by some of the largest islands, some beautiful nature, but most of all these classic archipelago summer houses. So for the rest of our time here in the archipelago, if you look out either your right or your left hand side, you will have the opportunity to see many beautiful archipelago summer homes here. Och till vänster här kan vi då se en av de allra största skärgårdsöarna här, ön Lidingö. Och Lidingö idag är mer av en modern stad än en skärgårdsö. Så man hittar en stor permanent befolkning här, väldigt annorlunda från resten av skärgården. Which has a road and bridge connection to the rest of Sweden. And the area of Lidingö we'll be seeing is Lidingö Coast, famous for its many large, beautiful villas here. So we're on the left hand side, many large, beautiful villas. Some of them still archipelago summer villas, but many today have been called a part of the permanent houses for the people living here on the island. So if you came by boat here into Stockholm, you did not have to follow the laws in Sweden, but you did pass this small island coming up here on our left. Today, of course, Sweden extends much further out, but I really like this island because it's such a great reminder of the very long history this country has had. So coming up very close on our left-hand side, the small Swedish island. Medan istället på vår högra sida här kommer man ha chansen att se många vackra skärgårdssommarvillor när vi svänger runt då i det här området Kungshamn. While on our right hand side, the opportunity to see many beautiful archipelago summer villas as we will be turning around here in the area known as Kungshamn or the King's Harbor.
visit. Och det finns mycket man kan göra här på Stora Fjäderholmen. Man kan gå till en av de många restaurangerna här längs med vattnet. Eller varför inte ta en tur till hantverksbodarna eller chokladfabriken här som gör sin egna handgjorda choklad. Man kan också lägga sig på klipporna här. Things to do here on the large feather island on our left. You can go to one of the many restaurants which we'll be seeing here along the water. Or why not take a trip to the artisanal shops or the chocolate factory here making its own handmade chocolate. You can even lay on the rocks here, or if you're feeling brave, take a swim in the sea. And as you're walking around the island, you'll learn more about its long history. Everything from archipelago fishermen to when the army takes over the island during the 2 world wars. And once you've explored everything this island here has to offer, you can return to the dock here to go to the brewery to get something to drink before going back into Stockholm. Och vill man besöka Fjäderholmen här så finns det då båtar som går varje timme ut till ön. Och turen tar ungefär en halvtimme. Och de avgår väldigt nära från vart vi kommer kliva av båten. Så ni kliver av då tillbaks in i Stockholms stad. Om ni då kollar ut på er vänstra sida kommer det då vara en röd skylt med vit text där. Kajplats 13. Och därifrån there every hour a boat goes out here to Feather Island. The journey taking about a half hour. Meter är den 3:e högsta byggnaden här i Sverige. Och Kaknästornet här används som centrum för all tv- och radiotrafik. Så därför en väldigt viktig del av svensk infrastruktur kan vi se där till höger. And on the right hand side here we have this tall tower with that white flashing light near the top of it. And that is Kaknästornet, and with its 155 meters, it's the 3rd tallest building in all of Sweden, and is used as the center for all TV and radio broadcasting. It's a very important piece of Swedish infrastructure, the large tower over on our right-hand side. Över här på vår vänstra sida kommer då fontänen Gudfader och himmelsvågen här. Den här fontänen då som skulle vara utanför FN-byggnaden i New York, men som hamnade här i Nacka istället. And on our left hand side here we have the fountain God the Father on Heaven's Bow. This fountain with the original idea being to be outside of the UN building in New York, but which instead ends up here in Nacka. Medan den högra delen av båten faktiskt är tillbaks inne i Stockholms stad, då vi har Djurgården, den här kungliga stadsparken till höger om oss. Och Djurgården kommer vara på vår högra sida under resten av turen. Så tills vi har nått hamnen och då kommer ut till höger här, chansen att se otroligt vackra byggnader och fantastisk natur här längs med hela ön.
while the right hand side here of the boat is now back inside of Stockholm city. As here we have the island of Djurgården, this royal city park here. And Djurgården will be on our right hand side for the rest of the tour. So until we reach the dock, if you look out here on the right, you will have the opportunity to see some wonderful nature and some beautiful buildings here all around the island. Och båten vi reser på här idag är då MS Angantyr här. Och den här båten byggdes 1909. Så alltså en bra bit över 100 år gammal den här båten. Och Angantyr här är en isbrytare. Det innebär att vi gör de här turerna hela året runt. Även då under vintermånaderna när vattnet går över här. Visar över. Så MS Angantyr, den här isbrytaren, byggdes 1909. And the boat we're traveling on today here, MS Angantyr, well, it was built in 1909. So well over 100 years old, this boat here. And Angantyr is an icebreaker, meaning that you can do these tours all year long. Even during the winter months, when the water around some of the islands here can really freeze over. So Angantyr then, this magnificent icebreaker, built in 1909. Djurgården, låt oss säga är vad barnen på Stockholms elitgård. Till exempel prinsessan Estelle, och som då kommer bli framtida drottning av Sverige, hon får sin utbildning här i Manila på högra sidan. And on our right hand side here we have this yellow building with that clock tower on top of it, and you can see that they are renovating right here. This is Campus Manila, a private school here on Djurgården, which is often said to be the school for the children of Stockholm's elite. For example, Princess Estelle, second in our line of succession, who will be the future Queen of Sweden. She gets her education here at Manila on our right hand side. Och Estelle är inte den enda kungligheten man kan finna här på Djurgården. För det är så att prins Carl Philip har också hans hem Villa Solbacka här på ön. Tyvärr så ligger den inte här längs med vattnet. Vi kommer inte kunna se det under den här turen. And Princess Estelle is not the only royal that you can find here on Djurgården, as Prince Carl Philip also has his home Villa Solbacka here on the island. Unfortunately, it's not here along the water, so we will not be able to see it on this tour. Men det är så att eftersom det här är en kunglig stadspark så kan man gå och utforska hela den här ön efter turen. Det finns ju då en mängd olika museum, vackra byggnader och fin natur, och bland annat då Rosendals slott här på ön att utforska. However, since this is this royal city park, you can go and explore the island here after the tour to see these beautiful buildings, the lovely nature, several museums, and for example, Rosendals Castle here on the island. Över här på högra sida över trädtopparna där har vi då den här röda stigen. Och är det så att det är någon här ombord med ett intresse då av Vasaskeppet, kanske ska ni till Vasamuseet idag, ska jag ta och berätta att över här på vår högra sida
kommer då en kran som ser ut som en terrass. Så en Gröna Lund här till höger om oss. Förhoppningsvis kommer vi ha turen att se många av attraktionerna som berg- och dalbanorna använder förbi här. And here on our right, once again, this amusement park Gröna Lund here on Djurgården. Hopefully we'll get to see many of the attractions, such as the roller coasters being used as we're passing by here. Medan då till vänster Kastellholmen då med det där vackra tegelkastellet med den svenska slottsflaggan på toppen. While on our left the Fortress Island with a beautiful brick fortress with a Swedish naval flag on top. Och då till höger här har vi nu nått museumdistriktet av Djurgården. Och här kan man finna en mängd olika museum. Och allt från Vasaskeppet till Vikingar, Vrak, ABBA, Pippi Långstrump och Spritmuseet här. Så vi ser om allt detta och mer över här på högra sidan. So on the right hand side, we're being a bit covered by this boat here. Well, here you have the museum district of Djurgården. Where you can find a ton of museums about everything from the Vasa warship, the Vikings, wreckages, ABBA, Pippi Långstocking, and even the Museum of Drinking Culture. All that and more can be found on the right hand side. Och det är ju då den här röda byggnaden här med masterna som då är Vasamuseet. Så Vasaskeppet byggt 1628 som gör sin första färd alldeles utanför där Stockholms slott står idag. Innan det då åker ut och 20 minuter senare sjunker vid den där giraffkranen. Ligger sen under vattenytan hela vägen upp till 1960-talet när den då bärgas och sätts här i museet för oss att njuta av. And then is then this red building here with those masts, which is then the Vasa Museum. So the Vasa warship built in 1628, which does its very first and also last voyage just outside of where Stockholm Castle is today, before 20 minutes in, sinking by that giraffe crane, and then laying underwater all the way up until the 1960s, before being salvaged and put there in the museum. Och till vänster här då, Skeppsholmen. Det var då skulle finna museum som Moderna museet, Arkitektur- och designmuseet, ett nyligen öppnat leksaksmuseum och många gamla båtar som ligger där längs med ön.
Och alla de här båtarna har fått specialtillstånd för att få vara där tack vare den stora kulturhistoriska världen. And on our left hand side here, Skeppsholmen or the Och vi börjar nu närma oss slutet av turen här. Det är fortfarande några minuter kvar innan vi helt har lagt till här och är redo att släppa av er. Men det är så att mitt namn är Erik, jag har varit er guide idag. Och jag tillsammans med resten av besättningen här ombord MS Angantyr vill tacka er för att ni följde med på den här lilla skärgårdsturen. Vi hoppas ni har haft en fantastisk tid här ombord och att ni kommer fortsätta att ha en trevlig sommardag här i Stockholm. Och vi hoppas också att vi ser er snart igen. Så återigen från hela besättningen här ombord, tack så mycket för att ni följde med på den här turen och ha en fortsatt trevlig tid här i Stockholm. Och ifall ni har något skräp med er får ni jättegärna kasta det i soptunnan utanför kaféet på vägen ut. So we're starting to reach the end of our tour here. There's still a few minutes left before we are finished with the docking process and are ready to let you off. But my name is Eric, I have been your guide today, and I, together with the rest of the crew here on board MS Angantyr, would like to thank you for joining us on this little archipelago tour. We hope that you've had a fantastic time here on board, and that you will continue to have a great summer stay here in Stockholm, and we hope we'll be seeing you soon again.